man säga vad man vill? Kan man säga vad man tycker om en del? Eller måste man drömma sig härifrån? Får man tänka som man vill? Får man tänka som man vill och lite till? Eller måste man tänka som andra vill? Som alla djuren i vår skog, som alla djuren i vår skog, jag har fått nog av alla män i skog saknar empati. Oss.